Hallå på er! Hjärtligt välkomna till min lektion i successionsrätt. Vi ska prata om begreppet arv väldigt mycket, det vill säga vad händer med en persons egendom den dagen den personen dör? Då måste den här egendomen på något sätt fördelas mellan en eller flera olika inblandade parter. Och då pratar vi om begreppet arv lite mer till vardags. Rättsområdet heter successionsrätt. Jag ska ta igenom det här genom ett presentationsmaterial och en del övningsuppgifter som jag också har skapat och spelat in material kring. Den här första delen i den här lektionsserien kommer handla om inledningsvis lite grann kort bara varför vi behöver kunna det här. Och sen om begreppet arvsordning, det vill säga i vilken ordning vi har rätt att ta arv. Vi kommer också prata om testamente längre fram. Vi kommer prata om bouppteckning och arvsskifte lite grann som två centrala begrepp. Det var den introduktionen ni fick. Ja, men när någon dör, då blir man ju ledsen och så såklart. Och det är massa sorg och det är massa tråkigheter. Men mitt i allt detta så måste man hantera en massa praktiska saker som det har slagit mig faktiskt av egen erfarenhet. Jag vet när jag var liten och mina mor- och farföräldrar gick bort och jag såg att mina föräldrar väldigt snabbt var tvungna att inte bara vara ledsna utan faktiskt också börja hantera praktiska bekymmer. Det kan handla allt ifrån om att man ska sälja en bostadsrätt, att man ska säga upp ett hyresavtal, säga upp telefonabonnemang och så vidare. Men det handlar faktiskt också om att man måste börja fundera över egendomen som finns i den här avlidne personens ägo. Vem som ska ha vad? Hur ska vi fördela det här mellan oss på något sätt? Samlingsbegreppet på den egendom som den avlidne har kallar vi för kvarlåtenskap. Och vi kommer lära oss längre fram att det är ganska lätt att definiera vad som är kvarlåtenskap om man lever som ensamstående. Det vill säga, i alla fall om man inte lever som äkta maka i ett äktenskap. För då blir det lite svårare. Då måste man först göra en bodelning i enlighet med de reglerna. Och det pratar jag om i en separat lektion som heter familjerätt. Där pratar jag om bodelningsprincipen. Jag kommer återkomma till det här också. Men kvarlåtenskapen, om vi bara tänker väldigt lätt så att nu är jag ju gift, men om vi låtsas att jag inte hade varit det, så hade min egendom varit min kvarlåtenskap. Och detta ska fördelas genom så kallat arv. Och det är ärvda balkens bestämmelser som gäller här. Och det förkortar vi ÄB. Inte att förväxla med äktenskapsbalk som vi också jobbar med, som förkortas ÄKTB. Det vill säga ÄB är ärvda balk, ÄKTB är äktenskapsbalk. Vi kommer då titta på, som jag sa här innan, arvsordningen som ett väldigt centralt begrepp i denna första del. Som vi delar in i olika arvsgrupper eller arvsklasser eller parenteler. Det är faktiskt tre begrepp för samma sak kommer vi lära oss. Det räcker att ni lär er rätt av det såklart. Men man får väl försöka vara hyfsat konsekvent i det begreppet man använder i alla fall. Även om jag börjar vackla lite fram och tillbaka ibland mellan arvsgrupp och arvsklass. Jag kanske blandar ihop det. Jag lovar att försöka vara konsekvent. Vi kommer också lära oss att varje sån här grupp är indelad i olika rum. Innan vi går in på arvsordningen så måste vi däremot säga någonting om framförallt vill jag prata här om efterlevande make. Efterlevande make som definieras som den av de två i ett gift par som överlever den andra. Det vill säga om jag dör så är min fru min efterlevande make. Och då är det så här att enligt tredje kapitlet första paragrafen ärvda balk så ärver efterlevande make. Och det här är en stor skillnad mot om man är sambo. Om man är sambo så ärver inte sambon. Och hur vet vi det? Jo, för att sambo finns inte med på något ställe i ärvda balk.
Det vill säga, det står ingenstans uttryckligen att så här, sambor inte ärver, inte vad jag vet i alla fall. Men de räknas inte upp bland de möjliga arvingarna. Och då är de inte heller berättigade att ta arv. En sambo kan man testamentera egendom till med vissa begränsningar som vi kommer lära oss längre fram. Men de ärver inte. Däremot gör äkta maka det. Och det framgår av 3.1 ärvdabalk. Tredje kapitlet, första paragrafen ärvdabalk. Och det här kommer jag att problematisera lite grann, för det är inte så enkelt att det bara är så att de alltid ärver allting som efterlevande, eller som den avlidne efterlämnar sig. I 3.1 så har vi också en del om så kallade särkullbarn. Det begreppet har jag för mig används inte i 3.1, men det är det handlar om i alla fall. Det är barn som den avlidne hade från ett tidigare förhållande. Om man är gift, men innan man gifte sig så skaffade man barn med någon annan. Eller behöver inte vara innan faktiskt, det kan ju vara under tiden. Har man barn med någon annan än den som är ens efterlevande make, så är det barnet ett så kallat särkullbarn. Och de har lite särrättigheter, kan vi säga. De ärver före efterlevande make. Så finns det bara efterlevande make och ett så kallat särkullbarn, så kommer särkullbarnet ta hela kvarlåtenskapen, hela arvet. Vi ska dock titta på exempel där det kanske finns ett särkullbarn, det vill säga ett barn från något tidigare relation, och sen så kanske något eller flera gemensamma barn mellan den avlidne och den efterlevande maken. Då ska vi se att då kan den efterlevande maken ändå få behålla de delar av arvet som egentligen skulle ha gått till de gemensamma barnen. Men får inte behålla den delen som skulle gå till särkullbarnet. Men det här jobbar vi mer med i våra övningsuppgifter och exemplen där. Men både efterlevande makes arvsrätt och särkullbarnets särskilda ställning har vi i 3:e kapitlet, första paragrafen, ärvdabalk. Sen har vi då arvsordningen, och den har vi i 2:a kapitlet. Jag ska säga här också att jag brukar inte tycka att man ska lära sig lagrum utan till, det vill säga lagrum som definieras som en del av en lag. Jag tycker inte man behöver normalt sett lära sig massa sånt utan till. Men när lagarna är relativt svåra att förstå, ja, då kanske vi behöver det. Ärvdabalk är inte skriven på ett toklätt sätt, inte jättesvårt heller, men det finns en hel del konstiga och svåra ord i ärvdabalk som har att göra med att det är en ganska gammal lagtext här. Och då kan man faktiskt behöva lära sig vissa saker utantill, så att man åtminstone snabbt kan hitta rätt och få lite hjälp med tolkningen av det som står i lagen. Och jag tycker att man ska lära sig utantill att i 2:a kapitlet har vi arvsordningen. Vi kanske ska titta lite på språket där alldeles strax. Men vi börjar med presentationen, och sen så går jag in och visar lite i lagtexten om jag kommer ihåg mot slutet här. Så att man lär sig helt enkelt, tänker jag, utan till att 2:a kapitlet är ärvdabalk, där har vi arvsordningen. Och arvsordningen, det utgörs av de som har rätt att ta arv. De så kallade legala arvingarna. Efterlevande make finns inte med i arvsordningen och får alltså... Man kan säga så här att efterlevande make har en viss begränsad arvsrätt. De kommer till ett begrepp sen som heter fri förfoganderätt. Efterlevande make ärver med fri förfoganderätt. De får liksom bara behålla egendomen så länge. Egentligen så ska det fördelas till de som finns i arvsordningen. Och de kommer sen få sitt arv genom efterarv när den efterlevande maken dör. Ja, det blir kanske lite komplicerat, men jag tror att det kommer bli lättare när ni också tittar på mina exempel och mina övningsuppgifter sen. Vi tar oss igenom arvsordningen. I första arvsgruppen, eller första arvsklassen, eller första parentelen, oavsett vad vi vill, som vi då har i 2.1. Här är väldigt logiskt. 2:a kapitlet skulle vi lära oss utan till, där har vi arvsordningen. Första paragrafen i 2:a kapitlet, där har vi första gruppen. I första rummet, det vill säga, jag sa innan att det är indelat i olika rum, de här grupperna, där har vi barn. I 2:a rummet har vi barnbarn och så vidare. Här har vi ett jätteviktigt begrepp, bröstarvingar. Alla de här kallas för bröstarvingar.
Här kan vi fortsätta hur långt som helst med barnbarns barn och så vidare. Så rum 1, rum 2, barn, barnbarn. Då är det så här att bröstarvingarna de ärver direkt om det inte finns någon efterlevande make. Eller om man är så kallat särkullbarn. För att särkullbarnet är ju faktiskt en bröstarvinge till den avlidne. Fast inte till den efterlevande. Och då är det så att enligt 3.1 så ärver då särkullbarnet sin del direkt. Medan övriga bröstarvingar, övriga gemensamma barn mellan den avlidne och den efterlevande eller deras barnbarn och så vidare, de får vänta på sitt arv tills den efterlevande avlider. Det kallar vi för efterarv eller sekundosuccession. Det var ett konstigt ord, svårt ord. Om vi tar så här rum 2, om det man tänker så här att finns det bara ett barn, alltså har den avlidne bara ett barn, så kommer det barnet ärva allting, om vi tänker att det inte finns någon efterlevande make. Finns det två barn så kommer de dela lika. Barn tagar lika lott, står det i 2.1. Det vill säga att alla barn tar en lika stor del som huvudregel av arvet. Om det är så att vi tänker oss att det finns ett barn och det barnet, eller det fanns ett barn. För det barnet har avlidit, men det barnet har fått barn, det vill säga barnbarn till den avlidne som vi har i vårt fokus här nu. Då kommer ju inte den avlidnes avlidne barn, oj vad jobbigt. Person A dör, har barnet person B. Person B är redan död, men har sitt barn, person C. Så C är alltså barnbarn till person A. Då kommer person C få arvet genom så kallad istadarätt. Det har vi här i begreppet. Det betyder istället för typ, kanske. Alltså att man ärver istället för någon annan. Finns det då två barn och det ena barnet är dött men har barnbarn, så kommer ju då det barnet som fortfarande lever få sin hälft utav kvarlåtenskapen, hälften. Och det barnbarnet kommer få sin förälders hälft. Det vill säga den avlidnes barns hälft. Det kallar vi för istadarätt, när man ärver istället för någon annan avliden släkting. I arvsgrupp 2 som vi har i 2.2, andra kapitlet, andra paragrafen, det är jättelogiskt. Därför tror jag också att man kan lära sig det utantill. Andra kapitlet har vi arvsordningen. Första gruppen har vi första paragrafen, andra gruppen har vi andra paragrafen, tredje gruppen har vi tredje paragrafen. Där har vi föräldrar i rum 1, vi har syskon i rum 2 och vi har syskonbarn i rum 3 och syskonbarnbarn och så vidare i rum 4 och framåt. Och då är det så här att de ärver också då direkt om det inte finns någon i arvsgrupp 1 och inte heller någon efterlevande make. Först uttömmer man hela arvsgrupp 1. Finns det någon i arvsgrupp 1 så stannar hela arvet där. Finns det ingen i arvsgrupp 1? Ja, då går man vidare till arvsgrupp 2. Jätteviktigt att tänka på det, att finns det ett barn så kommer den ta allt. Finns det inga barn, barnbarn, man har aldrig haft något sånt till exempel. Ja, men då tittar vi på grupp 2. Och där har vi rum 1, föräldrar. Då har vi samma sak här, i stadarätt. Det vill säga syskonen till den avlidne, person A's syskon, kommer ärva genom i stadarätt. För sin avlidne förälders del. Det här borde jag rita för er någon gång. Får se om jag får möjlighet att göra det sen här. Annars så ritar jag det här lite grann i mina övningsuppgifter. Så att om man tänker ju att den avliden person A har två föräldrar, B och C. Och sen så har B och C ytterligare barn. Det vill säga D, som ju då är person A's syskon. Ja, är då en utav föräldrarna död så tar det syskonet den avlidne förälderns del genom istadarätt. Arvsgrupp 3, där har vi mor- och farföräldrar i rum 1 och farbröder, fastrar, morbröder och mostrar. Oj, nu blev det svart här. Jag måste gå och tända lampan, vänta lite. Ja, hej igen. Jag satt för still helt enkelt.
så att lampan släcktes. Vi höll på med Arvs grupp 3. Ja, precis. Här är det samma princip som tidigare. De ärver om det inte finns någon här och inte någon här. Inte heller någon efterlevande make. Finns det en efterlevande make får de också vänta. Och där har vi återigen begreppet i stadarätt. Det vill säga finns det mor och farföräldrar. Då har man ju haft 4 stycken från början. Mormor, morfar, farmor och farfar. Och är det så då att en utav morföräldrarna är avliden till exempel, så kommer morbröderna och mostrarna att ta den avlidnes del då. Ja, precis. Genom istadarätt. Här har jag ett exempel på det. En fjärdedel då om ena föräldern är avliden och 2/4 om båda är avlidna. Det var det jag tänkte säga, tror jag. Nej, det var det faktiskt inte alls det. För jag tänkte säga någonting om Allmänna arvsfonden också. Och en viktig sak här, det är att här slutar arvsordningen. Det vill säga, efter detta finns det inga fler legala arvingar i arvsordningen. Så att, finns man inte med här, ja men då har man inte per automatik rätt till arv. Till exempel kusiner ser ni, de finns ju inte med här. Nej, och kusiner som då är farbröders barn till exempel och så vidare. Nej, de ärver inte enligt arvsordningen. Om de ska ha arv så måste det finnas ett testamente som talar om för oss att just de ska ha arv. Finns det då inte något sådant testamente som säger vart kvarlåtenskapen ska, och det finns inga andra här, då går egendomen till den allmänna arvsfonden som är en statlig fond till förmån för barn och unga och handikappade. Blir det väldigt liv här utanför korridoren. Hoppas ni inte störs av det. Det här var det jag skulle säga om arvsordningen. Det här är en väldigt viktig del av den här lektionsserien. För att förstå man arvsordningen så kommer man också kunna lösa alla typer av juridiska problem kopplade till det här med successionsrätten. Framförallt sen när vi kopplar på testamente har lärt oss vilka begränsningar det finns i att testamentera. När vi kommer titta på ett jätteviktigt begrepp för bröstarvingar som heter laglott till exempel, då får vi ännu mer kött på benen vad gäller att lösa juridiska problem kopplade till successionsrätten. Och det här hjälper oss genom de juridiska kurser vi har, men det hjälper oss i det vardagliga livet såklart också. Att när vi ställs inför en situation där vi är ledsna för att någon har gått bort, så har vi närmare till, har vi kunskapen från början, så har vi kanske lättare att hantera alla de praktiska sakerna som finns runt omkring i det läget. Bra, vi ses i vidare filmer här.